Agneta Sjödins avslöjande om kärleken, så ligger det till. Agneta Sjödin har en framgångsrik karriär. Men hur står det till i kärlekslivet? Så här svarar Agneta. Programledaren och TV4-profilen Agneta Sjödin, 55, har i sommar varit högaktuell med Bingolotto sommarkväll som hon sänt tillsammans med dansbandsprofilen Casper Jainbrink, 53. Men något Agneta är desto tystare om är hennes kärleksliv. Agneta Sjödins avslöjande om kärleken, nu svarar hon på frågan. 1997 förlovade Agneta sig med artisten Niklas Strömstedt och tillsammans fick de dottern Maja Strömstedt. Men dessvärre skulle förlovningen mellan Agneta och Niklas inte leda till något äktenskap, istället valde de att gå skilda vägar. Året därpå förlovade Agneta sig på nytt och hade en mindre offentlig relation, men även denna förlovningen skulle komma att gå i kras. Tredje gången gilt och Agneta förälskade sig i ungdomskärleken Per Alkebäck, något som slutade i ett äktenskap, men 3 år senare separerade. Så, hur står det till med kärleken för Agneta idag? I en intervju med Expressen från december 2022 svarade hon på frågan alla undrar över. Frågan löd, får jag fråga om kärlek? Jag visste, du bara byggde upp. Ja, det kan du göra, men jag har inget att berätta, så att... Ja, det var inte så kul. Inget kul svar. På frågan om hon dejta blev svaret... Nej, inget kul svar. Det verkar alltså inte som att Agneta funnit kärleken på nytt, men vem vet, det kommer när man minst anar det. Agneta Sjödin om att leva i en samborelation igen. Agneta är väldigt restriktiv med vad hon väljer att dela med sig av om sitt kärleksliv. När Agneta gästade Framgångspodden med Alexander Pärleros svarade hon på frågan om hon någonsin kommer kunna leva i en samborelation igen. Ja, det tror jag faktiskt. Jag tror att det är den relationen jag har kvar, men jag vet inte när den kommer, svarade Agneta och fortsatte. Någonstans så har jag en känsla av att den personen då som jag möter connectar, jag så pass mycket med så att då vill jag vara med den personen i samma hem. Sen kanske jag har kvar mitt boende också som en plats att åka till emellanåt. Det är bara en känsla jag har ju absolut inte mött någon än och jag vet inte när det kommer hända. Det är ju inte heller så att jag är så väldigt aktiv och drivande i den här frågan.